Skulle du säga att det finns en social press för unga människor idag att förlora sin oskuld? Det tror jag säkert. Både ja och nej. Ja och nej. Ja. Jag har inte förlorat oskulden. Ja, för grabbar ja. Det känns som att det kanske i vissa kretsar så ses det som något coolt. Och i andra kretsar kanske det ses som något som inte är coolt. Ja, något som inte värderas så mycket egentligen. Så har det väl alltid varit. Jag tror många kan känna igen sig i det. För grabbar, men inte för tjejer. För tjejer är det inte lika mycket. För om tjejer tar på oskulden så blir de kallade orror. Men om killar är det, då är det normalt. Wow. Vissa killar vill inte ha en tjej som redan förlorat den. Värderas killar och tjejers oskuld olika, tycker du? Ja. Större grej för tjejer att förlora oskulden. Grabbar snackar mer om det, att de är lite stoltare. Jag tror grabbar är mer nervös för att vara oskuld än tjejer. De vanliga gamla normerna som alltid... Att hon är enkel och bara vill ligga och vill ha någonting i sig. Skulle ni vilja ha en partner som hade legat med fler än 10 personer eller någon som var oskuld? Jag passar den frågan faktiskt. Nej, jag vill inte ha en oskuld. Jag är för gammal för det. Oskuld. En oskuld? Någon som har legat med 10 personer. Välkomna till Ung Opinion. Det här är ett program där vi kommer diskutera aktuella men laddade frågor också. Och jag heter Felicia Eriksson och jag är Felicia nummer 2 egentligen. Och här har vi... Felicia nummer 1. Felicia Axelsson, 21 år och jag jobbar som krönikör. Ja, jag heter Isabella Järvande. Jag har en bakgrund som programledare inom alternativ media. Ja, och då kanske jag ska nämna att jag är också skribent. Så jag har skrivit lite saker och ting också. Mm. Och vad är det vi tänkte diskutera idag? Ja, men exakt. Det är en spännande fråga. Mm. Är din oskuld viktig? Innan vi fortsätter vill jag säga några ord om vår sponsor Insikt24.se. Insikt24 möjliggör alltså det här samtalet och stöttar ni dem så stöttar ni också oss och andra alternativa medier. Så gå in och prenumerera på insikt24.se. Mm. Är det? Ja, eller hur? Alltså, jag tänker ju liksom att redan från barn så har ju jag, vad kan man säga, det har varit lite så här att när jag var yngre så kände jag ändå en liten sån här press kring oskulden. Mm. För jag kommer ihåg att redan i 6 år så var det att, ja... när man alla hade pojkvän och alla hade flickvän och så stod jag där utan, du vet, så jag kände så här, nu är man lite utanför, man passar inte riktigt in. Så det har ju liksom skett i alla fall för mig och förmodligen ganska många där ute att det har varit en liten sån här press kring just oskuldsfrågan och framförallt hur vi ska förhålla oss till varandra. Mm. Men gud, jag kommer ihåg när man gick i så här 6-7 högstadiet. Alltså, jag blev till och med retad för att jag var oskuld. Mm. Av killar såklart, för vilka är de som tjänar först på, inte indirekt utan direkt på att kvinnor har sex? Jo, det är ju killar som vill ligga med dem. Men det vill ju inte alltid många kvinnor kämpar med. Nej. Det. Nej, och många gånger så kan man ju även bli kallad för slampa ifall man ligger runt för mycket också. Så jo. Det är ju en himla balansgång där. Jo, men exakt. Men jag tänker liksom, varför kan det anses vara viktigt att förlora oskulden idag? Alltså det är en ganska central fråga ändå. Liksom, vart kommer det ifrån egentligen? Alltså, för det är ju ganska många som har ändå upplevt att det är en press. Det är en underliggande liksom, norm att man nu ska... men man ska liksom så tidigt som möjligt förlora oskulden. Jag till exempel kollar liksom, du vet, på forum där det är folk som säger är det viktigt att förlora oskulden? Jag är liksom 14 år och är fortfarande oskuld. Är det någonting fel på mig? Mm. Man ser det ganska ofta nu. Men jag tror att mycket handlar om att man vill passa in. Att om man vill vara en av de populära killarna eller tjejerna så ska man förlora oskulden tidigt. Man ska vara högljudd, man ska synas, man ska höras, man ska vara lite galen och liksom våga testa på saker. Ja, men den där roliga tjejen eller killen liksom. Ja, men du vill inte tråkig, du vill inte tillknäppt liksom. Nej. Du är inte puritan. 1400-talet vill ha tillbaka sin moral. men jag tror också att det här med sex, det är ju någonting att när vi har det så knyter vi an med våra hormoner, så är det biologiskt. Mm. Och det är ju ett verktyg vi har fått för att vi ska kunna få goda relationer. Så egentligen har det ju inte varit någon, är det inte någon, måste inte vara något negativt som sådant utifrån min syn. Mm. Problemet blir väl att när man har sex med lite vem som helst, då knyter man an rent biologiskt till den
personen trots att man kanske inte alls är intresserad av att ha en riktig relation. Mm. Jo, alltså jag tänker mig kring just det där när vi pratar om just hormoner och sånt där. Så vi har ju haft en, vad säger man, en liten sån här, ett skifte från att vi tidigare kanske hade just det här hormonsynet. Att, eller till och med rent av att vi hade en tidigare syn på det här att kvinnor och, eller kvinnor och män är olika. Vi hade den här synen tidigare, men nu kanske med just det här, till exempel andra vågen feminismen med Simone de Beauvoir till exempel, som pratar om att kvinnor är en, eller kvinnorollen rättare sagt, det är en social konstruktion. Mm. Och det, jag tror att det här är liksom det som har kanske tagit över samhället, i alla fall främst väst då, då. Att det har tagit över samhället ganska mer. Alltså det har blivit enormt det här att kvinnor och män är exakt likadana. Men det är ju, det, däremot ser vi ju liksom vetenskapligt, biologiskt och neurologiskt att till exempel kvinnor har till exempel, de får kraftigare oxytocinpåslag till exempel vid samlag. Männen får kraftigare dopaminpåslag vid samlag. Så vi är ju funtade på olika sätt egentligen. Och det här är ju någonting som man kanske förkastat mera i västerländska samhället. Gud, jag läser en bok just nu av Ellen Key som heter Missbrukad kvinnokraft, där hon pratar om hur man redan i slutet av 1800-talet så såg hon den här rörelsen som påbörjades att män och kvinnor skulle bli mer lika, och redan då ansåg hon att hon till och med blev, inte censurerad, men nerhyschad, som hon själv uttryckte det. Jo, nej men, och där ser man ju liksom att det, det har kanske blivit liksom ett, dels ett, liksom ett hat mot naturen, alltså att vi ska kämpa mot naturen, vi ska kämpa mot de här kanske lite mera naturliga könsrollerna, för det måste man ju säga att vi liksom, som du säger också, alltså det är kulturellt egentligen obundet, de här könsrollerna som vi har haft. Det har egentligen varit ganska vanligt att just kvinnan till exempel, hon är hemma och kvinnan och mannen går ut och jobbar och exakt. Och så det har liksom blivit en liten, att man krigar mot naturen ganska kraftigt där. Vad är de här faktorerna som har möjliggjort att vi kanske som kvinnor har kunnat anamma mindre konsekvenstänk kring, ja men till exempel här att man behöver inte oroa sig över att förlora sin oskuld till exempel. Alltså finns det några faktorer där kanske som har spelat roll på det här? Ja men jag tror det är som du säger Felicia, två. Nej men jag tror att det är som du säger att man har fått den här synen av att män och kvinnor fungerar likadant. I själva verket är det inte så, utan evolutionärt så vill våra kroppar inte bli lämnade av den mannen som vi ligger med. Nej. För att den tänker att jag kanske blir gravid. Jag behöver en man som kan skydda mig. Jag vill inte vara ensam ute i vildmarken med en massa barn. Men och det blir ju också, en följd av det blir också problemen där att många tjejer har svårt att vilja ens ha en kille för att de är rädda för att bli sårade för de har blivit det förr. Och även, ja men det blir ju likadant för killarna också för att alltså, såhär, man blir påverkad av varandra. Så att det blir också en väldigt stor alltså, konsekvens av det här tänket. Och då är folk crazy ex-girlfriend. Exakt. Och ingen har någon aning om varför hon är crazy ex-girlfriend. Alla tjejer då, nu för tiden är psykopater. Har en bil med nycklar. Jo men rent liksom man kan ju se till exempel att utvecklingen med p-piller till exempel att när vi har fått tillgång till p-piller, när vi har fått tillgång till aborträtt, det är också en sak som har möjliggjort att vi som kvinnor faktiskt har kunnat vara mindre noggranna och mindre, vad säger man, mer promiskuösa. Om man ska uttrycka sig på det sättet. Liksom. Alltså, det här är ju saker som har möjliggjort att vi rent konkret inte behöver oroa oss över att vi blir gravida när vi har sex. Preventivmedel till exempel. Så där är det ju. Och sen tänker jag mig också just det här att nu har vi ju förlorat. Nu har vi, det har ju blivit mer och mer, vad säger man, socialt accepterat med till exempel ensamstående. Och staten betalar ju nu och skyddar ensamstående. Eller skyddar
vad säger man? Ja, men vi får bidrag helt enkelt. Mm. Och det gör ju också att kvinnor och män kanske känner att de inte behöver hålla sig till sin man eller sin kvinna. Och jag menar, de här företagen som säljer preventivmedel, som utför aborter och som säljer de medicinerna, de tjänar ju också på det här. Det är ju inte bara killar som vill ligga med tjejer och sen säger att de är slampor, utan det finns ju andra aktörer också såklart som är med i bilden. Men jag tror framförallt att det här är frågan om, på väldigt många fronter, det blir en barnkamp och en manskamp också, eftersom att det här drabbar ju hela familjen om någon har en dålig anknytning och någon blir singelmamma och så vidare. Men någonstans så är det en kvinnokamp där man tror att ja, men om vi bara kan bli så mycket så lika männen som möjligt och tänka bort de här biologiska skillnaderna, då blir vi på något sätt frigjorda från dem. Mm. Men istället så går vi blir singelmorsor och vi ska försörja oss själva. Då blir vi beroende av våra chefer och våra staten istället. Då är Löfven, nu är inte han statsminister längre, då är honom vi beroende av istället för en man. Jo, men man kan ju se där också att vi är mer olyckliga idag som kvinnor alltså, än vad vi var under patriarkatets storhetstid, om vi säger så. Och det är ju en liten så här, man kan ju sitta där som liksom feminist och bara ja, det är för att patriarkatet existerar fortfarande. Jag tror att det kan ha vara med det också, med att vi, som du säger, att vi som kvinnor idag ska vara som män. Vi ska inte vara kvinnor, utan vi ska liksom på något sätt liksom vara, vi är precis likadana. Det finns inga liksom biologiska skillnader, utan vi är liksom alla, vi är funtade på exakt samma sätt. Och jag tror att det gör också att kvinnor många gånger kan känna väldigt mycket press på sig. Alltså så här, allt med mom-shaming när man får barn, om att man måste göra på ett visst sätt. Barnen ska ha de här rutinerna och det ska vara så himla perfekt hela tiden. För då var det lite mer bara lättare på liksom. Ja, men också att någonstans jag tycker att det är bara 6666 överallt. Det är liksom det hur vi klär oss, hur vi pratar, hur vi sminkar, allting blir någonstans sexualiserat, även bland barn och bland män också. Och någonstans så är det som att kvinnor har nästan tappat sitt, de resterande bitarna av sitt värde. Man uppskattar inte längre att kvinnor är mammor och får barn och sådär. För då är de inte lika attraktiva längre och allt handlar om och framförallt att också, det är min bild. Det som jag vill ta upp där också är att feminismen framförallt har gjort det här också, att hemmafruar är inte tillräckligt smarta. Du är inte tillräckligt smart när du är hemma med dina barn. Du är liksom dum i huvudet. Varför är du hemma och ta hand om dina barn? Man är en dålig kvinna för att man är hemma med sina barn. Ja, men det, och det här är det också. Vi har blivit inpräntade med det här. Att det är bara dåligt. Det är bara dåligt hela tiden. Ja. Och det tror jag man... Då blir man ju liksom det här att... Ja, nej, men vi ska väl gå in i den här världen liksom. Nej, men jag tror framförallt att snarare än att man skammar mammor, att man glorifierar den här kulturen av att vi ska vara så lika männen som möjligt. Vi ska vara boss ladies. Vi ska vara boss babes. och det är lite komiskt, för här sitter vi och diskuterar grejer jag menar, på många fronter så är politik och så ett ganska mansdominerat ämne, men ja, gud vet, det är det väl inte längre kanske, men ja. Men där, jag tänker så här, att där kanske man behöver liksom diskutera lite just, okej, men varför värdesattes oskulden förut kanske? Eller varför värdesätts oskulden i vissa kulturer idag också? Alltså, men om vi börjar kanske där just, varför värdesattes den förr? Jag tänker ju mig så här, just när vi har diskuterat just om det här med hormoner och liknande, att kvinnor fäster sig naturligt mera kring just det här med sex. Så jag har läst lite om just det här med monogami och polygami, och där ser vi ju till exempel att monogama nationer, de är betydligt mer fredfulla än vad polygama nationer är till exempel. Och det, monogami innebär ju till exempel att, eller till exempel, det innebär att en man har en kvinna har en man. Att man inte fördelar det alldeles för mycket. Ja, och där ser vi att när kvinnor börjar ha sex mera, så då med flera partners. Ja, med flera, ja exakt. Med flera olika partners, då har de mindre benägenhet att stanna kvar och uppehålla den här monogamin. Och det här skapar ju dels problem inom kärnfamiljen. Och vad är kärnfamiljen? Jo, kärnfamiljen, den främjar ju
barnens uppväxt. Det kan vi se också att hos de som har kärnfamilj, alltså de som har etablerat en kärnfamilj, de har barn som är gladare, de har barn som är tryggare, de har barn som är alltså man kan se i överlag att det är mycket bättre att växa upp i en kärnfamilj. Ja, många, alltså jag vet många liksom tjejer som kanske har växt upp utan någon fadersgestalt liksom. Det blir väldigt, alltså så här, man kan ju få väldigt mycket, ja men daddy issues och problem. Exakt. Så att det är också... Jo, och där och sen, och framförallt också unga männen som växer upp utan en fadersgestalt. Där kan vi se till exempel kriminalitet, vad man kallar för delinquent behavior, vad är det på svenska? Ja, hur som helst. Men där ser man att det finns en påverkan på det här med att man inte främjar en kärnfamiljskultur. Mm. Det finns en liksom, bevisligen påverkan. Jo, men sen det är ju så vi är uppbyggda också. Att det ska vara liksom, man får ju, man en behöver... kvinna får barn med en man. Då är det ju uppenbarligen för att... Ja, och sen också att man kanske neutraliserar varandra också. Mm. Att det blir att man får den här tryggheten från mamman, man får en stabilitet från pappan. Mm. Alltså, det är värt att diskutera. Mm. Ja, nej, men jag tänkte säga också att jag gillar ju att se till de positiva sakerna. Och jag är ju personligen troende och sådär. Och det är många som tror att nej, men det är bara galna människor i Mellanöstern och folk på 1500-talet som bryr sig om sexmoral. Men det är ju inte så, utan genom större delen av historien på de allra flesta ställen så har det uppstått någon typ av kultur där man... Ja, där man förhåller sig till de här olika sakerna. För att man har varit medveten. Och som jag sa i början, det handlar inte om att peka finger mot någon. Att ja, du har legat runt. Nu ska vi fängsla dig. Eller något sånt där. Utan det handlar ju om att ta makten i sina egna händer. Över sina egna relationer. Och tänka efter. Framförallt som kvinna, men också som man. För det är klart att män knyter an till viss del i relationer också. Att ställa sig frågan, vad är det jag ger av mig själv? Och vad får jag tillbaka? Mm. Man har tappat mycket av den känslan. Liksom. Mm. Alltså, så här, jag tror att många... Ja, men jag vet, många kan ju ångra sig efteråt. Och fan, den där personen skulle jag inte legat med. Den betedde sig inte bra mot mig. Mm. Nu har det spridits bilder på mig här, vilket jag inte ville. Alltså, jo, att man har tappat konsekvenstänket helt. Mm. Att, alltså, alla får ju göra som de vill. Och det är som du säger, jag är inte här för att säga att någon inte får göra någonting. Nej. Utan snarare liksom att... Bara att folk ska börja tänka efter, är det här någonting som jag verkligen vill göra? Ja, och varför vill jag det? Exakt. Men jag är här för att se till folk att vara rädda om sig själva, om jag ska vara helt ärlig. Mm. Mm. Jo, nej, men där ser vi ju liksom att man kan inte ha helt, eller det går ju inte så bra om man bara har helt free range, att man ska kunna göra precis hur man vill. Utan att man inte också säger att det finns konsekvenser på det. Mm. Det måste ju finnas också det här... För det är det som jag tycker samhället idag kanske är lite väldigt mycket. Att allting bara går, allting bara... Det finns inga konsekvenser för hur du ska... För ditt agerande och så vidare. Mm. Och då ljuger man ju för. Mm. Särskilt unga tjejer, och man ljuger för unga killar. Mm. För att det är ju där vi har sett att det har blivit en ganska... För samspelet mellan könen har ju blivit så knasigt nu, kan man ju tycka ändå. Mm. Att för vi har ju killar i en allt mer digitaliserad värld. De vänder sig ditåt istället. Mm. Pornografi. Pornografi. Som och också alla reality-serier Och allt det här har ju skapat en väldigt, väldigt skev syn egentligen kring just sex och oskuld. Mm. Att man ska förlora den så tidigt som möjligt. Och man ska, just det här med att sexualisera sig. Att det handlar om kvinnans kamp och kvinnans rätt till att kunna uttrycka sig. Mm. När det egentligen någonstans... Det spelar ju in någonstans i... Ja, men det handlar ju om att kunna göra ett informerat val någonstans. Mm. Att veta om konsekvenserna innan man agerar. Mm. Och att det har blivit så här fel, det tycker jag är väldigt, väldigt sorgligt. För att jag vet och jag känner många människor, det känner vi väl alla till. Folk som har blivit hjärtekrossade i sitt liv och som har knutit an. Mm. Förmodligen till stor del på grund av att de har haft sex. Mm. Mm. Jo. Och som jag pratade om tidigare, som är extremt rädda för att inleda någonting nytt. Mm. Så att... Ja. Det är väl där poängen ligger, liksom, att man får, får tänka sig för innan. Men vad skulle du säga? Tycker ni också att är det en ny typ av kvinnokamp? Eller vad är det vi... Jo, alltså kring oskulden. Mm. Ja, alltså jag tror att det har blivit så pass förvrängt nu, just det här med oskuld och icke-oskuld. Att nu ska det vara att man ska...
att ligga runt är det som är det nya puritanska. Alltså förstår du vad jag menar? Att det är det som är det nya, att vara hipp. Att nu är det, istället för att man bara ska respektera till exempel individens egna beslut. Men där måste man också ha konsekvenser för ens beteende. Mm. Att det kanske inte är så nyttigt. Till exempel om du vill ha en fru som ska statistiskt vilja stanna med dig. Alltså förstår du? För killar tänker ju så här. Ja. Och det har de rätten till. Om en man vill ha en kvinna som statistiskt är mer benägen att stanna kvar, då kanske du inte vill ha en kvinna som har legat runt med liksom 10 eller kanske till och med bara 5-6 plus personer, olika personer då. Alltså det är liksom det... Nej, men det handlar ju också om att har man lätt att ingå i en relation när man är singel, då kanske man har det när man är i relation också, vem vet. Så det är frågan man bör fundera över. Jo, men vi funderar inte över dem idag. Nej, det är min upplevelse. Nej, det tycker jag inte. Och det är som sagt, man måste kunna tala om konsekvenserna av ens agerande. Att det finns verkligheter där som påverkar. Oavsett hur mycket liksom, feministisk ideologi man vill lägga, och oavsett hur mycket man säger att ja, men jag har rätten att göra som jag vill. Absolut, du har rätten att göra som du vill. Men det finns en verklighet vi förhåller oss till också. Och det är till exempel det här att ja, män kanske har en annan läggning till de här frågorna, och kvinnor kanske i slutändan inte vinner på en viss livsstil. Mm. Man får respektera de biologiska skillnaderna, och liksom för att det är många gånger försöker man sudda bort det nu, att man de finns där, och de finns där av en anledning. Ja, tack så mycket till er som lyssnat. Glöm inte att prenumerera, gilla och diskutera i kommentarsfältet. Din oskuld, är den viktig?